Hej och välkomna till dagens demonstration. Jag heter Fatima Javed och representant från Riksförbundet Shamamo och Salsal, som tillsammans med Hazara World Council och ensamkommande barnförbund, Asylrörelsen och många andra föreningar arrangerar denna demonstration för att visa vårt stöd för alla de människor som blir dagligen offer av extremister runt om i världen. Dagens demonstration kommer att fokusera på ett särskilt händelse som ägde rum för 2 veckor sedan i Afghanistan. Där 7 hazarer, varav 2 kvinnor och 1 9-årig barn, halshögs på ett barbariskt och omänskligt sätt av IS och talibaner i södra Afghanistan. Händelsen har lett till stora demonstrationer världen över och den största protesten i Afghanistans historia ägde rum. Dock regeringen valt att hålla tyst och istället kallat de protesterande för naiva. Det här är inte första gången och vi vill att det ska vara sista gången som hazarer baserat på sin etnicitet förföljs. Hazarer har varit förföljda av extremister under decennier. Hazarer är ett folkgrupp som har ursprungligen varit bosatta i Afghanistan, men efter att 62% av dem har utrotats under 1880-talet så flydde många hazarer till grannlandet Pakistan och lever idag i staden Quetta. 200 år av tillvaro i Quetta har omvandlats till ett helvete att leva i för hazarer efter att extrema grupper som Lashkari Gagari, IS, Taliban och så vidare angripit hazarer. Vi kringar en liten bygg av Hazara till Järveri. Där vi är sådå, både på ett vi kringar en liten bygg av Hazara till Järveri 2015. On February 2015, 31 Hazara passengers went traveling from Iran to Afghanistan, capital city Kabul, through Zabul province were seized. Kidnappers separated Sunni Muslims from Shia and then all the Shia inmates to off from the bus and then shot them. After worldwide demonstration, 19 of these hostages were released on 11th of May. According to the local people and families of these victims, 2 of these hostages had died after few days after their capture due to illness and 2 others. Later killed. Until now, no one knows about the circumstances of 8 remaining hostages. Since the release of 19 hostages, the public pressure on the Afghan government dramatically decreased. However, no proper action has taken place in order to rescue the remaining hostages. Och det som sker i Afghanistan sker just nu lite i skuggan av terrorattentatet i Paris. Men vi ser också att Islamiska staten utför terroristattentat på en rad olika andra platser. Men någonstans måste vi fråga oss, vad är det som händer som gör att talibanerna och Islamiska staten kan vinna mark i Afghanistan just nu? Hazarerna är ju som sagt 20-21% av Afghanistans befolkning och utsätts ständigt för diskriminering, våld och förföljelser. Huvudmåltavlan för Islamiska staten och talibanerna är hazarerna. Och vad händer här i Sverige då? Ja, det är att
trots att den svenska regeringen, trots att Löfven för en månad sedan sa att mitt Europa reser inga murar. Och trots att man nu talar om att Europa måste stå upp mot terrorismen och Islamiska staten, så vill ju regeringen stoppa flyktingar från Afghanistan att komma in i Sverige. Och det talas om att intensifiera de tvångsutvisningar och massdeportationer som Sverige har genomfört till Afghanistan under många, många års tid. Men det här är ju terrorismens offer. Det här är terrorismens offer som nu ska stoppas från att söka skydd. Och det pågår ingen som helst kritisk diskussion kring Sveriges roll i Afghanistan. Eller om genom att sprida ut kolera. 1000 miljarder amerikanska dollar har det här kriget gått på. Det är alltså över, jag tror nu, det är nästan 10 000 miljarder svenska kronor. Tänk vad det hade kunnat åstadkomma i form av skolor, i form av sjukvård, i form av infrastruktur, i form av härbärgen, i form av jobbprogram och utveckling av landsbygden. Många ungdomar till Syrien mot för att ge dem uppehållstillstånd och betalning. Vilket inneburit att många ungdomar söker sig till Europa. No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No Taliban, no Al-Qaeda! No Taliban, no Al-Qaeda! No Taliban, no Al-Qaeda! No Taliban, no Al-Qaeda! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! برای کلگی با اهمیت زیادی دارد که بر علیه کشتار سیستماتیک هزاره ها کار رو بکنیم. خیلی از دوستان اینجا هستن که فکر میکنن ما در سویدن آرامی داریم. برای دوستان دیگری در اونجا هستن که روز به روز کشته میشن. فقط مسئله کشتار هزاره ها در افغانستان نیست، بلکه اخراج اجباری پناهجویان افغانی از سویدن هم وجود داره. لذا اگر احساس مسئولیت برای هزاره ها در افغانستان نمیکنید، احساس مسئولیت برای دوستانی که در اینجا پناه آوردن بکنین، تعداد بیشتری را اطلاع دهین که در این طور فعالیت ها شرکت کنن. تشکر از همگیتان. No ISIS, no terrorism! No ISIS, no terrorism! Vi vet att hazarerna är extra utsatta och det vet vi mycket bättre än jag. Jag ska prata mer om flyktingarna i situationen. I varnade frontar. För att situationen skulle bli värre och extremisterna skulle flytta fram sina positioner när de internationella styrkorna drog sig tillbaka förra året. Jag skulle verkligen ha önskat att vi hade haft fler, för afghanerna har precis som alla andra människor rätt att bygga upp sitt eget samhälle. Det kan man inte göra med våld utifrån. Men regeringen i Afghanistan har inte klarat av att skydda folket. Talibanernas mest uppmärksammade framriktning var ju då Kunduz togs i för ett tag sedan. Och även om stan sedan återtogs av afghanska styrkor så lämnade striderna efter sig en sargad stad och många skadade människor. Och omkring 100 000 människor drevs på flykt till Kabul eller andra städer. Men det är ju inte säkert heller. Varje vecka sker attacker som det är.
läser om i Kabul, fast kanske inte i våra stora tidningar, men ni vet om det. Och samtidigt kommer ju väldigt många tillbaka till Afghanistan från Iran och Pakistan, där de inte får stanna kvar längre. Många av dem flydde kanske en generation tillbaka. Deras barn har inte ens varit i Afghanistan. Och eftersom det fortfarande är så farligt att återvända till hemtrakten som man kom ifrån, så blir ju många av de här människorna också internflyktingar i Kabul igen. Och det är ju just den här situationen med många hundratusentals internflyktingar som gör att flyktingministern i Afghanistan flera gånger har sagt till regeringarna i Västeuropa. För det är jätteviktigt för Afghanistan att få pengar från västländerna till dem, för att klara av återvändandet av de stora grupperna från Pakistan och Iran. Och den som vill ha ekonomiskt stöd, den har svårt att ställa starka krav samtidigt. Och därför fortsätter människor med utvisningsbeslut att leva i limbo i Sverige. De är tusentals här också, som i Tyskland. Det finns inget stopp för utvisningar, för att det finns inget som hindrar polisen att gripa och deportera afghaner som har utvisningsbeslut. Och samtidigt så vet polisen att det är inte så lätt att genomföra deportationer. Så att människor blir kvar här, månader, år. Tack så mycket för att ni bjuder in mig hit idag. I denna kalla dag så känner vi varm solidaritet med hazarerna. Och när jag talar om vi så talar jag naturligtvis om mitt eget parti, Miljöpartiet. Men jag talar också för Sveriges regering. Vi sitter ju tillsammans med Socialdemokraterna i regeringen. Och precis som sades här så är faktiskt Afghanistan det största biståndslandet. Sverige ger mer pengar till Afghanistan än till våra andra samarbetsländer. Och det gör ju, jag håller helt med föregående talare här, att vi har en möjlighet att säga till regeringen i Kabul att vi måste skydda alla minoriteter i Afghanistan. Den 3 december så kommer president Ghani till Sveriges riksdag och till utrikesutskottet, där jag, som alltså heter Walter Mutt och Miljöpartiets utrikespolitiska talesperson, han kommer till utrikesutskottet, president Ghani, och jag kommer då personligen att säga till honom: jag vill inte se fler sådana bilder på mördade barn. Idag sörjer vi de 129 offren i Paris, men ett människoliv är lika mycket värt i Afghanistan. Vi sörjer också de 7 mördade hazarerna. Alla andra som har mördats i Quetta och som har förföljts i Iran. Jag tycker det är helt fruktansvärt att man skickar afghanska ungdomar, pojkar, till att kriga i Syrien. Vi ska ha fred i Syrien, vi ska inte ha fler döda i Syrien, och vi ska inte ha fler döda afghaner i Syrien. Väldigt stort tack för att ni kommer hit och berättar för svenska folket. För fortfarande är det alldeles för få som känner till hazarerna överhuvudtaget, och ännu mer det fruktansvärda som pågår. Men det är faktiskt så att Sverige har en möjlighet att påverka. Och jag lovar att vi ska göra vårt bästa. Jag träffar utrikesminister Margot Wallström varje torsdag morgon, och jag kommer att ta med ert utskott direkt till henne. Hon sitter bakom det här huset, utrikesministern. Ja, jag hoppas att vi ses snart igen, och jag hoppas att vi ses under gladare omständigheter. Jag har läst i tidningarna att det var en stor demonstration med 10,000-tals i Kabul, och det var många hazarer i den demonstrationen, och man demonstrerade för demokrati och frihet och mänskliga rättigheter i Afghanistan. Så ser riktiga hjältar ut.
vi ska inte ge upp, vi ska inte säga som många, allt för många i hela västvärlden säger nu att talibanerna kommer tillbaka, det går inte att göra någonting. Jo, det är klart att det går att göra någonting. Med internationell solidaritet så ska vi stoppa talibanerna. Dagens resolution för dagens demonstration. Vi får inte tillfälle att återhämta oss från en hemsk nyhet och tragedi innan nästa kommer med starkare kraft. Ibland känner vi oss lamslagna. Vill vara lådiga och tankar om att se bort från nyheter kan vara ett seriöst alternativ. Men då påminns vi av Martin Luther Kings ord om att den största tragedin inte är den ondas brutalitet utan de gudas tystnad. I takt med att brutaliteten i det pågående folkmordet på hazarer i Afghanistan och Pakistan har blivit vardag har vår vrede börjat präglas med demonstrationer och protester. Ingen av oss känner har skäl för att demonstrera, fylla torg, skrika och hesa och ha sorg som det största skälet för sammankomsten. Vi är tvungna för att vårt samvete, den historiska vardagen och loftet om att förebygga upprepningar av historiska folkmord och orättvisor tynger ner på vårt mänskliga samvete och vår empati. Idag har vi ännu en gång samlats för att högljutt och med flera hundra deltagare tillsammans yttra vår avsky mot terrorism och extremism och för att bidra mänskliga värdet av de sju hazarer som dödades genom halshuggning i Zabul, Afghanistan. I Zabul, Afghanistan på grund av sin etnisk tillhörighet. Sorgen är obeskrivlig med en sjudande vrede genom oss alla. Under talibanregimen styre i Afghanistan dödades tusentals hazarer genom att de valdes ut och sköts. Så när talibanerna besegrades 2001 och den nya regimen kom var lättnaden och förhoppningen stor. Ju större bördan och förtrycket desto starkare stödet för demokrati och frihet. Var hazarernas motto och därför har hazarerna varit den etniska grupp som stöttat demokratin och friheten mest. Valdeltagandet bland hazarer har varit bland de högsta i landet och varje gång man har demonstrerat har det varit på fredlig väg. Hazarerna var de första som lämnade ifrån sig sina vapen för att de trodde på löftet om säkerhet. Hazarerna valde pennans kraft och omfamnade utbildningen som bästa sättet att motverka diskriminering och marginalisering och öka tolerans. No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No ISIS, no terrorist! No Taliban, no Al-Qaeda! No Taliban, no Al-Qaeda! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! Stop killing Hazaras! برای کلگی ما اهمیت زیادی دارد که برای علیه کشتار سیستماتیک هزاره ها کار را بکنیم. خیلی از دوستان اینجا هستن که فکر میکنن ما در سویدن آرامی داریم. برای دوستان دیگری در اونجا هستن که روز به روز کشته میشوند. فقط مسئله کشتار هزارها در افغانستان نیست بلکه اخراج اجباری پناهجویان افغانی از سیدن هم وجود داره. لذا اگر احساس مسئولیت برای هزارها در افغانستان نمی کنید احساس مسئولیت برای دوستانی که در اینجا پناه آوردن بکنید تعداد بیشتری را اطلاع دهید که در این طور فعالیت ها شرکت کنند.